Hej och välkomna till Sundhult. Idag står jag vid traktorn där vi ska fixa det sista med frontlastaren så att den går att använda igen. För er som hänger med i kanalen och tittar på våra filmer så vet ni att det var lite snö för ett tag sedan. Och då pratade han om att traktorn inte var i ordning så vi kunde plugga snö med den. Så vi fick skyffla lite för hand och det beror på att frontlastaren, vi har arbetat lite med den. Arbetet har varit i att göra om för spaken som vi har till frontlastaren. Här har vi den gamla spaken. Här har vi det fästet som satt här nere. Så den satt här nere. Så att den satt intill väggen. Väldigt nära väggen. Ganska långt ner. Och hade då en lång spak som satt i den. Och den som ser där också att den är krökt, den här spaken. Och vi bytte när vi skaffade med tredje och fjärde funktion så skaffade vi en elektronisk spak som är en helt annan konstruktion och vi ville ha upp spaken då för att eftersom inte själva spaken var lika lång så behövde vi flytta upp allting. Tidigare så hade vi den byggd fast i den här andra men det var lite för kort avstånd så den slog i väggen och i den här väggen när man drog spaken och så då. Jag har gjort en helt ny konstruktion här. Ett problem är att här är så fasligt mycket spakar i den här traktorn här ute. Man har trepunktslyften som kommer här. Växelspaken som kan gå upp här. Här har vi hög- och lågväxel. Plus hydrauluttag på, där bak som då kan dras fram. Det som vi har gjort här som kanske, tittar lite från sidan här. Så ser man att vi har faktiskt krökt den här spaken lite. Så tidigare så gick den ännu längre fram och då hade det inte gått att ha den här spaken här. Så vi gjorde om det och krökte de här två spakarna som finns här för att vi skulle få plats med den här. Och där nere har vi också hastighetsregleringen för hydrauluttaget som sitter där. Så det är väldigt trångt med utrymmet här kring för att få plats med den här spaken till frontlastaren. När vi gjorde om här ifrån det här fästet som då satt här så har vi höjt själva spaken en bit där. Så då har det blivit så att de här vajrarna här som går till frontlastarstyrningen de är ju betydligt, ja de är spända så vi behöver byta ut dem till längre vajrar för att få det att fungera. Så det är det som är tänkt att göra nu så får vi hoppas att hela alltet med frontlastaren fungerar sedan. Vi ska plocka väck den gamla vajren. Börja med att lossa den här skruven. Inte helt gott om utrymme här men ska se om vi inte kan lösa det. Den här traktorn används mest just för frontlastarens skull. Men vi hade lite problem med att vi hade fått skräp i hydrauloljan. Och det saknades returfilter. Som vi hade varit dåliga på att se till att det fanns där. Det har nog aldrig funnits. Vilket gjorde att det kom in skräp i orbitrålen, alltså för styrningen i traktorn. Så vi lät Bresshults reparation och hydraulik fixa det och bygga om så att vi fick styrningen och hydrauliken och så att fungera igen. Men så har vi haft problem med den här sen vi bytte den här spaken att det inte har fungerat helt hundra. Så då kopplade vi ur allt, kopplade väck den gamla spaken och började att klura på hur katten vi skulle få ihop den. Och vi har tittat på flera olika sätt som vi tänkte man kunde ha spaken här framme vid styrpulpeten. Men där har vi också handgas och grejer som gjorde att det var ont om utrymme. Men till slut så kom
jag på då att man kunde kröka de här spakarna till hydrauluttagen bak. Och då fick vi plötsligt plats med spaken här i behagligt avstånd från själva stolen också. Nu ska vi se, vi behöver lossa på hela spaken här. För vajrarna sitter fast med små invändiga sexkantskruvar här. Som vi måste lossa. Och när jag byggde det nya fästet så var, blev fästet så stort så att den täcker för de hålen. Så då måste jag lossa på hela spaken. Sådär. Tredje funktion och fjärde funktion har vi. Det var en anledning att vi bytte spaken då. Att få dit en knapp som gör att vi kan köra med bollgripen. Så när man trycker in bollgripen och egentligen kör tiltfunktionen så klämmer man ihop bollgripen. Så det var anledningen till att vi bytte spaken från första början. Och sen så har vi kört med det ett tag då. Det har fungerat så där om vi säger så. För att spaken har gått i väggen och själva fästet har varit lite sladdrigt. Så det har inte varit riktigt bra. Men nu är fästet okej. Och då gäller det ju bara att vi får de här vajrarna injusterade på rätt sätt. Så att det fungerar. Och då måste det ju löpa någorlunda lätt i vajrarna. Själva, det är ju en tråd inne, eller en vajer inne i det här höljet som ska löpa smidigt. Och är det för spänt så kärvar det lite. Så nu ska vi sätta dit längre vajrar här. En koordinatspak kallas detta. Ska se om vi kan få till här så att vi kan lossa alltihopa. Jag tror jag får skruva ut den insektsskruven lite till på denna sidan. Om jag minns rätt så är det till lyftfunktionen. Titta, här kommer den. Så den sitter alltså, hoppas att det syns här, det sitter med som en kula in i den här. Och sen så drar den kulan, när man drar spaken så drar den eller trycker ner vajern i det här höljet. Och sen så är det här, den som är kvar här, det är elstyrningen till en elventil där framme. Som gör att när man trycker på en knapp så väljer den oljan till tiltkolvarna eller till den här klämbalkskolven då. Eller vad man kopplar in där framme. Så, då får jag väl ta bort den gamla vajern till att börja med. Och då ska den ner genom golvet och ut. Två nya vajrar, längre vajrar. Sen när jag drar i kulan här så ser ni det? Att den går fram och tillbaka. Som då ska styra en slid i hydraulventilen som sitter här. För hydrauliken till frontlastaren. Så de här ventilerna här framme, de har tre lägen. Ett viloläge i mitten. Släpper man upp på ena så skickar den oljan åt ena hållet i kolven. Och tar man det åt andra så går det åt andra hållet. Ska vi se här, det är inte jättegott om plats här med alla slangar och så som finns. Men vi provar se. Den här kanske var för lite, det här donet. Ska vi se så vi inte tappar bort det här nu. Ska ju sägas att jag är ju ingen mekaniker direkt. Men har man en liten gård så får man lära sig. Och det är ju väldigt spännande egentligen med hydraulik och sånt. Men å andra sidan. Det är ganska tråkigt när det inte vill fungera. Då kan man bli rätt trött på de här sakerna. Så, nu har vi lossat den. Och där ser man att
den här hylsan, det är någonting som man då flyttar över till den nya här sedan så och skruvar fast den där. Så vi ser, då är det den inre där, det innersta hålet som vi ska ha ner denna i där. Där försvinner den ner, ser ni det? Så, ska jag se så jag kan fånga upp den. Och här kom den. Sätter vi tillbaka den här muttern. Och då, för att det ska bli smidigt här när man ska göra grundinställningarna, så mäter jag mot den som vi redan, eller den gamla som är, jag har inte rört på den ena muttern där. Den muttern vi har ställt in tidigare, så är det en bricka som sitter på ena sidan gaffeln där. En bricka på andra sidan. Och så en mutter här längst upp. Och en hylsa. Ska vi se om vi kan få in rörsprinten här också. Så där. Ja, nu har vi nog fått in, satt ihop det där, så då är det inne i traktorn vi ska in och jobba lite sedan. Så, det ser mycket bättre ut. Nu är vajarna långt upp här. Då ska vi in det i fästet här. Så, och så sticker vi upp dem. Så där. Och sen ska kulorna in i respektive fäste här. Eller de här. Så. Jag vet inte vad det kallas. Kulledshållare. Som sagt var, jag är ingen mekaniker. Men ibland får man försöka reparera saken då. Och lära sig. Se om vi kommer ner med den här i plasthöljet här. Det kan vara lite knepigt att komma förbi den kanten. Ska se. Så där. Sedan så är det en låsskruv här för den här som håller. Och den kan bli spännande att se om vi kan få dit utan att ta isär mer. Vi får nog lossa här. Plastkåpan här för att komma åt, fästa den ordentligt. Så där får vi av den kåpan här. Så, ops. Så ska den här sitta här i den här kulfästet här. Och sen ska vi låsa det här sedan. Lite ovanlig storlek med 14 mm på den här. Traktorn håller på att mecka med. Här är en Fendt 306 LSA från 1984. Vi köpte en Fendt med turbinkoppling med olja i kopplingen när vi körde med griplastavagn i skogen. Då är det väldigt smidigt när motorn inte dör när det blir lite motstånd, utan den bara stannar stilla när oljan vispar runt. Så,
Ska vi få de här rätt också? Kanske kan mäta på den gamla så att vi hamnar rätt med insektsskruven. Ser man att den här sitter så. In med den här kulan upp där. Man ser här att det är ett spår i den här. Där ska insektsskruven gå in. För att låsa själva höljet så att det bara är vajern. Den inre vajern som löper. Så nu gäller det att vi får rätt läge för den insektsskruven där så att den låser på rätt ställe. Och det borde vara där. Och då skruvar vi in den. Ta lite längre hävan. Tar det emot. Finns ett bläck här som jag trycker in det så låser den spaken så att inte man rör spaken när man kör till exempel, så kan man låsa den så att man inte råkar tilta eller tippa eller så. Är tanken, tror jag. Så ska vi göra samma sak med den här bakre. Och så ska vi skruva fast den insektsskruven på den andra vajern. Så där. Frågan är om vi inte ska trycka till den plastdelen där. Och nu ska vi fästa in allting i det fina fästet som jag har försökt att göra. Märker man ju direkt att det blir betydligt bättre med vajern, att den får en mjukare båge. Ska vi se, hamnade jag rätt där? Nej, det gjorde jag inte. Gäller jag hamna i rätt hål här också. I koordinatspaken. Vilket inte är helt lätt. Jag tar den här gummiklubban försiktigt här. Så sitter den i den. Sätter vi en skruv här igenom så vi låser i den ledden. Och så hade vi den här. Och så tror jag att vi ska ha en bricka här också. Ser att jag behöver nog spänna fast lite bättre här i väggen. Men annars så funkar det bra. Vi får väl se om det här kan fungera då. Jag har inte kopplat in elen än, men det kan vi göra senare. Vi behöver göra om med lite sladd där och så också. Se om traktorn startar idag. Det jag justerar in nu är att den ska hålla sig i tilten här så att inte skopan går ner av sig själv, vilket den verkar göra nu. Ska vi se så att det håller.
Det ser bra ut. Då får vi anse det här klart. Ska bara fixa till elen. Behöver ha en lite längre kabel för att kunna köra det blocket här framme, det elstyrda blocket. Men annars så säger vi att det här projektet är klart. Och jag säger hej hej från Sundhult.